In it, Tool, Shelly,
Sjunde domstolens andra V5 center, V3s andra avdelning. Går in i stolen som inte lockas av Jotas minus. Den här är på väg mot startplats. För det gör ett global money. Via tredje då, fem mosaik face. Vi kommer upp till 500 igen, som vi har på 08,3. Då har fyra BBS Sugarlight. Platsen som tvåa ändras på tredje ytter, tre Maven. Tredje inner blir det för sex Revenna Bor. Mantops stjärna, sju Royal Fighter, sitter som fyra i andra spår. Och slutar gör två repeater, chi och Tarazio. Vi har ekipage med 800 meter till mål, alldeles strax svänger vi på långsidan. Leder gör ett global money. Här vid upploppets början invändigt ett global money. Fem och straight face på utsidan. Provar en byter bana, gör nu Kihlström och Nio Delicious. Nio Delicious som har greppet. Delicious med Paper Chi. Delicious! Vi fick en racerpengar. Hon som är minst i hela gänget. Och störst. Repayment fee. 3 nummer 5. Fake. Segertid 10,0. Det är nytt svenskt rekord för utlandsförbär. För segarna. Här står de här. Börjar Redén. Örjan Kihlström. Thank you.
Vi har 1000 meter kvar av ponnylopp 2.